Ja, då är det den 1 december 2019 och det är dags för ett första adventderby här. Eller derby är inte så mycket, men en första adventmatch i alla fall mellan Burträsk FF och Morön BK i futsalserien F17. Och Eagle Vision lyfter upp kameran för 772 gången. Och ja, det här är ju en serie med fyra lag. Burträsk, Bureå, Morön och Sunnanå. Och Sunnanå verkar leka hem den här serien. Men sen är det ganska jämnt med vem som ska bli tvåa. Och eftersom det här är ganska mycket ett division 3-lag från i somras för Morön, så bör den väl ha någon viss fördel av det, tycker jag. Så jag tippar 3-4 till Morön. Jag har inte känt för att vara någon optimistisk tippare direkt, utan vi kör på det helt enkelt. Här har vi ett bra läge, men skott utanför. Tänket i alla fall, men det är klart, vill man utveckla spelarna så är det bra att köra in det upplägget ganska tidigt. Det verkar bli bra där. Stina Larsson, som verkade störas av någon revbensproblematik mot Bureå. Nu verkar hon vara desto mer i tipptopp form. Vi ser återigen hur Burträsk spelar fast sig lite för enkelt på de där. Oj, ett bra skott som har en fin bana mot krysset, men Stina Larsson emellan. Ja, här kommer kontringsläget. 3-1, om det kan utnyttjas. Skottet. Ja, målvakten står emot utan några större yvigheter. Bra läge där. Med lite tur så har vi fortfarande 0-0. En hörna dock. Ja, där kommer alternativet, så att Morön i alla fall får tänka till lite grann. Det kan hända någonting annat. Det här är bra. Riktigt bra faktiskt. Målvakten. Hon chansar ganska tidigt, men är med kroppen. Ja, bra kamp här nu. Skjuter. Ja, det var inte dumt från den positionen. Den obalansen. Få till ett skott som strök krysset nästan. Samtidigt som vi börjar fundera lite grann. Kan det bli 0-0 i en sån här match? Nej, ja, fin räddning där av Stina Larsson. Täcker igen. Vi hukar oss i skyttegravarna när intensiteten höjs där ett tag. Så skottet och utsidan av stolpen. Ja, det är ingen tvekan om att Morön som ska vara i ledningen i den här matchen om man går i ett rättvist perspektiv. Och det lär väl inte dröja så länge om Burträsk fortsätter spela fast sig just i det där hörnet. Det vägrar bli något flyt i det hela. Ja. Skottet. Och där kommer det ett värdigt mål som hittar bort krysstolpen och gör målet där. Och sällan har väl en ledning varit så välmotiverad som den här gången. Inte för att Morön kanske haft de där otroliga pärlbandet av målchanser, men trycket och spelet har de ju helt klart haft. Slutet av första halvlek i en ganska enkelriktad historia så här långt. Det är Morön som har det mesta och det bästa. Och här kommer de väl i ett 2-0-läge. Skott just utanför. Nu då? Ja då. Kan de bara fortsätta grisa på där så kan ju mycket hända. Målvakten är med sin slingriga stil och kan slänga ut en näve och få bort den. Och det är slut på en första halvlek där Morön leder synnerligen välförtjänt med 1-0 efter ett värdigt mål. Fin skott i bortre krysset via stolpen. I övrigt så är det Burträsk som spelar fast sig ungefär här. När det kommer en kort passning längs linjen, samma sida som de lägger ut bollen på. Och ja, Morön, de brukar drälla med bollen ungefär här och fastna när de kommer i sina fina anfall. Så att
två lag med förbättringspotential, men Moren har ju det klara greppet i den här matchen och jag kan inte tänka mig annat att de vinner med åtminstone två måls marginal. Med 2-0 eller 3-1 eller någonting i den stilen. Det var övertagsfördelningen säger efter första halvlek. Men alltså BFF, Moren 0-1. Ja, då drar vi igång andra halvlek och vi får se om Burträsk kan hitta det klassiska halvtidsmiraklet, för det finns ju ingenting som vi fick med oss från första halvlek som talar för att det ska bli en mirakulös vändning här. Utan Moren har haft full kontroll på det här, tycker jag. Och det är bara att ett mindre under att det inte blivit fler mål för Moren. Där har de skjuter ganska mycket utanför och en hel del bra räddning av Sina Larsson. Men att Burträsk till exempel ska få till anfallsspelet och vända till 2-1 eller någonting i den stilen, det saknas ett tecken på just nu i alla fall. Snarare är det väl troligt att Moren bara kan finkalibrera lite grann i anfallsspelet, så kommer det strax några mål till. Åh, det där är bra skott. Men Sina Larsson ser faran och kan med ett bra slängning styra bort den här. Bollerövring direkt. Det blev en av gångerna som det inte blev något negativt i alla fall. Utan ganska bra. Skottet siktade in sig på fel rektangel i salen. Ska vi se. Moren fortsätter att intensivt var emellan. Det var bra tänkt, men löpvägarna var inte... Här är bra. Och så skifflas den in faktiskt! Ja. Första riktigt bra anfallet av Burträsk. Och då blir det också utdelning genom nummer 12. Och jag kollar ner på min lista och ser att det är skyttedrottningen så här långt, Linn Ölund. Jag tror väl att hon ska vara det fortfarande. Framförallt om man räknar in F15-serien också. Och så är det hastigt och ganska ologiskt 1-1 i den här matchen. Men börjar räkna då? Ja. Lite mer missar nu faktiskt. Och så skottet. Ja, och så är det ju öppet mål! På en lite för billig retur. Och som jag har sagt innan, målvakten är lite för yvig, måste göra någon överdriven rörelse innan någon gör själva målvaktsaktionen. Och då kan det oftast vara lite lämmar som är i osynk när skottet kommer. Men det är kul med lite olika karaktär på målvakterna, så att inte alla är skolade i en butterfly-stil som i fotboll. Nej, vad säger jag? Ishockey till exempel. Det är roligt när det finns en Tommy Salo även inom fotbollen. Och där går den fram underbart! Stina Larsson, fin handparad där. Viktigt, viktigt. Och nu är vi i det här läget där Burträsk har vänt till 2-1. Helt orimligt sett till första halvleken. Men nu är det faktiskt drag under dagarna här. Ja, på något sätt är det Burträsk som har övertagit momentum i den här matchen. Så där ja, de bryter mönstret. Det var på ett bra sätt. Och så skottet här. Och en bananknorr utanför. Inte den klockrenaste träffen där, kan man ju säga. Jämnas till och med ut lite grann fysiskt. Man tänker gå hela vägen. Ja, det är ett riktigt bra initiativ där. Ingen kunde hejda henne. Oj då. Ja, det var si och så med balansen, men den där lilltån var det som räckte. Och så är det bra täckt där, för annars hade det nog varit kvitterat. Ja, nu är det Burträsk som kan försvara ledningen, men samtidigt inte ge för mycket syre till Moren. Just den här punkten är Morens minst... bra benparad. Morens minst favorit... Minsta favoritställe. Oklart riktigt hur brett hon land det där skottet, men ja, meter utanför. Ja, man måste nästan nypa sig i armen och repetera det, men Burträsk är alltså i 2-1 ledning. Och då ska man inte tappa bollen där.
Som tur är så skjuter hon inte i kryssstolpen in den här gången. Men ett litet pet på bollen kan räcka bra. Skjuter hon själv, spelar hon. Och så skottet. Kändes som det kanske styrdes på någon, men icke så. Utan... Bra. Kommer det igenom. Ja, lite fel prioritering där målvakten och det blir ett jätteläge när bollen bara blir helt fri i straffområdet. Bra emellan där. Så blir det lite hängskalle av någon anledning. Och det spelare som har ett riktigt bra skott där, men så länge de går en meter utanför så där släpper Moren aggressiv. Om det får försöka tre gånger då. Och det är farligt, men målvakten avstyr. Men ta den här gången då. Så skottet som inte blir någonting av. Nu gäller det att inte tappa bollen här. Aj, aj, aj. Och inte där heller faktiskt. Inbyggd tids fördrivning ingår. Och det gör de bra. Skottet. Och nicken. Och hon hinner dit också. Ja, det där är superbra uppfattat av Morens spelaren. Att Stina hinner dit med en handparad. Det är ju, ja, det är mycket vackert. Och så blir det en märklig chip-lobb av något slag där. Som nära blir hur genial som helst. Åh, vad bra. Och så brister det totalt i avslutet. Och nu då? Här kan det verkligen bli någonting. Det kan till och med faktiskt avgöras med målvakten. Det där gör de riktigt bra. Slider ut och täcker av på ett strålande sätt. Och nu kontringen inte ska komma. Utan man vill få en... Oh! Filmaren missar helt och hållet när hon dyker upp och vill göra en Martin Dahlin där från VM 94. Och lyckas nästan också. Det var fint att se på den här nivån. 15 sekunder kvar. Det ska inte vara möjligt att tappa det här nu. Ja då. Då gör de det så här. Men vad gör hon? Och där är matchen slut och Burträsk vunnit med 2-1. Och det är ingen i Moren som kan vara nöjd med det här resultatet. De hade 1-0 efter första. Fint mål, kryssstolpen in på ett distansskott. Och de hade ju hela matchen i sin hand efter första halvlek, kändes det som. Men Burträsk kom ut med en bra första 5-7 minuter där i andra halvlek. Och kunde vända och göra två mål där faktiskt. Och ja, kanske är det inte riktigt rättvis ändå. Men... inte så orättvis som det känns efter första halvlek om Burträsk skulle vända där. 2-1 till Burträsk mot Morön. Det är Stina Larsson som får ta på sig ganska stor del av matchhjälteglorian. Efter några riktigt fina räddningar där. Vi minns ett skott utifrån och en retur som Moröns spelare onaturligt bra nickade mot mål. Men hon hade hit en näve till. Och det var en fin första advent. Klapp till Burträsk FF här, F17-laget som alltså vinner mot Moren med 2-1. Och ja, rättvisan är det. Det kan vi fortsätta att fundera över jul och nyår och sådär. Men faktum är att det ändå blev 2-1. Och tavlan är redan nedsläckt och jag säger over and out från Burträsk Sporthall. Där alltså Burträsk F17 vann mot Moren med 2-1 och over and out. Nu är det läget och det där är bra, men då är inte mitt medspelare riktigt med och då blir det så fort. Hon åldrades 50 år hem på den där bollmissen. Hon blev en riktigt
gammal gumma.